Tack vare vetenskapen så känner vi idag till olika faktorer som gör att barn och ungdomar fortsätter att musicera hela livet. Och av avgörande betydelse för att fortsätta musikskapande är att där finns en gynnsam miljö. Utan den här gynnsamma miljön så förlorar vi och vi tappar helt enkelt förmågan att våga skapa. Oavsett om det handlar om det vetenskapliga eller konstnärliga skapandet. Vi kanske inte alltid tänker på hur viktig vår känsloavläsning är. Både av egna men också av andras känslor. Att känna empati, medkänsla och tillit, det bidrar till utvecklingen av ett medmänskligt samhälle. Ett samhälle utan känslor är ett farligt samhälle. Om vi får fler att ta del av kulturaktiviteter och musikskapande så stimulerar vi det friska. Känslan av flow är någonting som vi mäter i vår forskning. Ungefär som en situation som den här. Flow mellan publik och musiker. Och i projektet Performance Evaluation så tittar vi just på interaktionerna mellan er och musikerna och mellan musikerna. Forskning inom musik och hälsa är ett av våra prioriterade områden här på Kungliga Musikhögskolan. Och vi samarbetar med Karolinska Institutet men också en mängd andra internationella universitet och högskolor. Vår nu kanske allra viktigaste uppgift är att hjälpa varandra och se till hur vi kan bidra för att skapa de här gynnsamma miljöerna. Det vill säga bygga mötesplatser, skapa centra där vetenskapen och musiken och konstnärskapen får plats. I den bästa av världar så får då både den konstnärliga och vetenskapliga kreativiteten utrymme. Vilket skapar goda förutsättningar för långsiktig, kraftfull forskning som gör skillnad. Musiken och vetenskapen kan då bli till varandras näring och växtkraft. Professor Hugo Theorell hade tidigt insett värdet, vilket smittat av sig på dig, Töres, och kommit både vår forskning och vårt samhälle till godo. Professorerna Theorells livsverk är ett föredöme för Kungliga Musikhögskolan och för vårt samhälle. Nobelpriset i fysiologi eller medicin utses av Nobelförsamlingen vid Karolinska Institutet. Det har utdelats sedan 1901 i enlighet med Alfred Nobels testamente. 2019 års pristagare är William Keeling Jr., Sir Peter Radcliffe och Greg Semenza. Nobelförsamlingens motivering lyder enligt följande. För deras upptäckter av hur celler känner av och anpassar sig efter syretillgång. Alla de här tre professorerna har en sak gemensamt. De är födda i mitten av 50-talet. Deras forskning har också en direkt länk tillbaka till 1955 års Nobelpris i fysiologi eller medicin. Då utsågs den svenska forskaren och biokemisten Hugo Theorell till det årets enda Nobelpristagare i fysiologi eller medicin. Då löd Nobelförsamlingens motivering enligt följande. För hans upptäcker rörande oxidationsenzymens natur och verkningssätt. Det handlar alltså om hur syre transporteras från lungorna in till cellerna. Vid sidan av sin vetenskapliga forskning var Hugo Theorell också en framstående violinist med nära band till Kungliga Musikhögskolan i Stockholm.
Vem kan för oss här ikväll på bästa sätt beskriva Hugo Thurells gärning som vetenskapsman och musiker än hans son, forskaren och amatörmusikern, sångaren och violinisten Töres Thurell? Varmt välkomna. Varmt välkomna. Thank you.
jag ska fälla ett par kommentarer innan jag börjar det här föredraget på allvar. Och det är att ni ser på bilden fyra herrar och en dam. Damen var nämligen mamma till Eva Luthander som nu spelade piano. Och Karin de Frumeri, som hon hette, hon var alltså syster till Gunnar de Frumeri. Och till saken hör också att Eva, hon har varit lärare i många år på musikhögskolan. Och dessutom växte vi upp med hennes familj, jag och mina bröder, så att jag träffade Eva många gånger när jag var liten också. Jag ska också kanske säga att det här diplomet som ni såg, det var alltså Nobeldiplomet. Det finns många intressanta saker med det, men en sak är till exempel att alla Karolinska institutets professorer har sina namnteckningar från 1955 på det här diplomet. Här finns sådana som Herbert Olivecrona och Clarence Crafoord och sådana. På den tiden var det inte fler professorer. Idag skulle ett sådant dokument med alla professorer på Karolinska institutet bli ett väldigt stort dokument. Man kan väl säga så här att för svenska födda på 70-talet och senare så är ju inte Hugo Theorell något särskilt känt namn. Men han var väldigt välkänd i Sverige när han var som mest aktiv på 40, 50, 60-talet och 70-talet kanske. Det var inte bara det att han ju så småningom fick Nobelpris 1955, utan det var också det att han var polioskadad, så han hade polio när han var 3 år gammal, och han var ett väldigt bra exempel då på en handikappad person som kunde ta sig fram mot alla odds. Och det som är det djupare syftet med det här föredraget, som ni också förstod av det som Eva sa, det är ju att jag tycker att hans liv illustrerar hur musikupplevelser kan styra ett helt livsförlopp. Och i det här fallet att vi startar med skapelsen. Det beror ju på att det började på det sättet med mamma Armida och pappa Ture. De skulle båda medverka i Haydns skapelsen i Linköpings domkyrka. Och Armida, hon var utbildad pianist här på Kungliga musikhögskolan. Och Ture, han var läkare i Linköping. Men han hade ägnat en väldigt stor del av sin studietid i Uppsala till att sjunga, så att studierna tog väldigt lång tid och han fick väldigt stora studieskulder. Det påverkade alltså familjeekonomin. Och när det, nu var det så att Ture, han fick alltså sjunga det här bassolot som vi precis nu har hört med Bo Rosenkull. Och då, när han började sjunga med Armida vid pianot, då föll de omedelbart. De började älska varandra omedelbart. Det sa klick direkt. Och vi vet ju inte om han, Ture, kunde sjunga lika vackert som Bo har gjort. Men i varje fall så var det tillräckligt bra för att de skulle bilda familj. Och det var till och med så att det blev 3 barn. Inte bara Hugo, han var mellanbarnet. Han hade också en äldre syster som var född år 1900. Och han själv var född 1903. Och så fanns det en yngre syster som var född 1906.
Och den yngre systern Elisabeth, hon kom också sen att studera här vid musikhögskolan och blev musiklärare. Ja. Det var så att de alltså levde lyckliga där och de hade ett rikt familjeliv i Linköping. Men vid 3 års ålder så drabbades Hugo av sitt första riktigt stora livstrauma. Och det var ju då att han insjuknade i polio. Och det berättas att när pappa Ture och en specialist, läkare, stod vid sängen och undersökte den lille Hugo, så kunde han ju inte röra armar och ben. Och de var väldigt bekymrade, men plötsligt säger pojken: "Men jag kan löle på ögonen i alla fall." Översatt till rikssvenska: "Jag kan ju ändå röra på ögonen." Och det måste ju tyda på att han hade någon slags hum om att ögonrörelser också hade med rörelser att göra, ungefär som armar och ben. Men det här var ju väldigt besvärligt för honom, för att när han så småningom blev bättre så visade sig att armarna hade klarat sig och överkroppen. Men han hade starkt begränsad rörelseförmåga, speciellt i vänster ben. Och det här gjorde att han gick igenom många plågsamma operationer. Har han skrivit ett brev till sina morföräldrar där han säger då: "Jag har det bra. När jag sitter och rullar i en rullstol, jag har inte ont nu och det är bra. Om 2,5 veckor får jag börja gå igen, men jag måste ändå ha ett läderbandage 1 år till." I det här brevet nämns förutom skolarbetet, som till stor del fick ske i hemmet då, eftersom han inte kunde vara i skolan så mycket långa perioder. En annan sak, nämligen att han har fått en ny fiol och han har börjat spela så att det står härliga till, som han uttrycker det. Och han var ju oförmögen att spela fotboll, så att det här var en alternativ syssla som man kunde hålla på med. Mamma Armida, hon var ju en jättebra pianist, så att de gav sig på allt mer avancerade saker. Och han tog allt mer avancerade fiollektioner. Och i ett konsertprogram från 1918, innan han hade fyllt 15 år, vi kan ta nästa bild, står det att han framförde tillsammans med sin mamma det stycke som vi nu ska höra, nämligen Emil Sjögrens stora e-mollsonat, de första 2 satserna. Det är ganska avancerad musik för en 14-åring, tycker jag. Jag har försökt spela den första satsen och det klarar jag inte. Men nu ska vi alltså höra Siri Sperling och Staffan Scheja framföra de 2 första satserna i Emil Sjögrens e-mollsonat. Han har skrivit 2, det här kallas för den stora. Till saken hör också att Emil Sjögren var faktiskt den mest kända europeiska tonsättaren under den här perioden. Och han hade just avlidit ett par månader innan de framförde det här stycket i Säbrå kyrka. Hugo och Armida, varsågod.
Thank you.
Thank you.
Ja, riktigt så där bra spelade säkert inte Hugo. Men han spelade i alla fall tillräckligt bra för att hans mamma Armida skulle låta honom spela de här två satserna i Säbro kyrka i Härnösandstrakten. Ni kanske undrar varför de hamnade där. Och det beror på att morfar till Hugo var prost i Säbro församling. Men han hade också andra saker han kunde göra när han nu inte kunde spela fotboll, som han förresten var väldigt ledsen för att han inte kunde. Och här ser ni ett exempel på vad han också höll på med. Han visade tidigt att han var en baddare på att hitta på apparater, så att han lyckades göra om en symaskin till en trampbar lövsåg. Och med hjälp av denna lövsåg så sågade han massor med pussel. Och det blev nästan industriell tillverkning. Han sålde pussel till alla bekanta och släktingar i hela landet. Och detta bidrog faktiskt till och med till hans utbildning. Alltså han tjänade ihop hundratals kronor. Och 100 kronor var 1920 värt 1800 kronor. Så att det blev faktiskt en del pengar av det här. Och det bidrog också till att han då kunde ta fiollektioner allt mer avancerat först. Under några år så åkte han upp till Norrköping där Charles Barkel fanns. Och sen när han blev lite äldre så åkte han hela vägen till Stockholm och hade lektioner för Sven Källström. Men av mamma Armidas brevsamlingar kan man också utläsa att familjen hade musikaliska soaréer. Och det framfördes all möjlig musik där. Bland annat så fanns det en fascinerande figur som dök upp på de där soaréerna då och då, nämligen polismästaren i Linköping. Och han sjöng romanser tillsammans med Armida, liksom också Ture gjorde. Men en sak som gjorde ett outplånligt intryck på de här tre barnen var att polismästaren också sjöng Erlkönig. På den tiden så lärde sig ju barnen tyska i skolan som första främmande språk. Och den här polismästaren, han hoppade omkring och dramatiserade det här dramatiska förloppet i Erlkönig. Och jag återkommer lite grann till det senare. Den som har förmedlat mycket av den där dramatiken, det var min äldsta faster Eva som ofta berättade om den här Erlkönig-föreställningen. När han då så småningom hade tagit studenten så stod han nu inför valet. Skulle han bli teknolog, skulle han bli läkare eller skulle han bli violinist? Ja, då blev det så att han fann ju snabbt att terminsavgiften var lägst på Karolinska institutet. Så då fick det bli Karolinska institutet. Det är i alla fall den skröna han själv berättar. Jag vet inte om jag riktigt tror på det. Men i alla fall, han kom in på Karolinska institutet och blev snabbt indragen i forskning där. Men han fortsatte väldigt mycket med sin musik. Och han gjorde turnéer tillsammans med sina vänner. Här ser vi en piano, vi kan titta lite grann på förra bilden, en pianokvintett. Och där ingår till exempel, i övre raden till vänster så har vi Stig Ribbing. Och så står ju då Hugo till höger i översta raden. Och sen har vi Gunnar Gentzel som var sen så småningom cellist i radioorkestern i många år. Och i mitten har vi en man som heter Odqvist som blev ögonläkare så småningom. Och längst till höger Gerion Brodin som var musikradiochef under en period och också altfiolist under många år i filharmonin.
De här reste runt och de hade turnéer och de spelade även en del i radio och på konserter i Stockholm. Det finns beskrivningar av en episod där de uruppförde för svenska förhållanden en kvartett, stråkkvartett av den italienske tonsättaren Casella. Och det var väldigt modernt tonspråk för den tiden och de förärades då med en recension av Wilhelm Pettersson Berger. Det kan man nog se som en riktig trofé det där, för att Pettersson Berger ansåg att det där var tortyrmusik. Det var hans karaktärisering av den där musiken. Men han prövade också in till Stockholms akademiska orkester. Och vem var ledare där om inte självaste Oskar Lindberg, som ser lite sträng ut här på bilden. Och Hugo hade bestämt sig för att han skulle imponera på Oskar Lindberg. Så att det lilla enkla stycke han valde för sin audition var alltså Preludium och Allegro av Pugnani Kreisler. Och det ska vi nu höra. Återigen så är det Siri Sperling och Staffan Scheja som spelar. Thank you.
Vi vet ju inte att det lät alls så där bra som när Siri spelade. När Hugo spelade för Oskar Lindberg. Men Oskar Lindberg blev faktiskt imponerad. Så att Hugo fick periodvis vara konsertmästare och han fick solistuppgifter i orkestern. Nu var emellertid Hugo redan inne i sin akademiska karriär. Han blev indragen i forskning tidigt och gjorde att själva läkarstudierna tog väldigt lång tid för att han forskade intensivt under de vanliga läkarstudierna. Men vid 27 års ålder, 1930, så både disputerade han och blev färdig legitimerad läkare. Och han fick redan 1932 en tjänst i Uppsala som laborator, som vi idag skulle kalla för professor. Och redan 1933-35 var han på sitt första och enda utlandsstipendium som postdoktor, säger vi idag. Och det var hos Otto Warburg i Berlin. Otto Warburg var en världskändis inom biokemin. Han hade fått Nobelpris själv och han var judisk. Och trots det så vågade Hitler inte röra honom. Han förestod ett stort forskningsinstitut i Berlin och där kom Hugo att göra den upptäckt som ledde till att han fick Nobelpriset senare.
Nu var det bara det att det hade hänt. Ni ser att han var mycket igång med sina apparater och symaskinerna. De fick nya former hela tiden. Mycket av biokemin handlar om att konstruera apparater som gör att man kan skilja olika molekyler åt och identifiera hur molekylerna hänger ihop helt enkelt. Vi kan ta nästa bild. Men dessutom så förekom det ju nu plötsligt också den stora kärleken. Och det var alltså Margit, som ni ser på bilden här. Han gifte sig 1931 med Margit. Och hon var utbildad konsertpianist. Det här är ett artistfoto som hon försökte övertyga folk om att de skulle anlita henne på konserter och så med. Och när de åkte på bröllopsresa 1931 så passade Margit också på att besöka Wanda Landowska i Paris. Och Wanda Landowska var då väldigt känd för att hon hade återinfört cembalon i den europeiska konstmusiken. Det var ett instrument som inte hade använts mycket sedan barocken. Och nu passade Margit på att utbilda sig för Wanda Landowska så att Hugo han fick snällt åka hem utan sin brud. Och sen gick det ganska fort i hans vetenskapliga karriär. Han då som sagt han fick ju då vara hos Warburg och göra den här stora upptäckten 19, och så kom de hem 1935 och så fick han då vara i Uppsala, men sen blev han chef för ett nybildat institut i Stockholm som sen kom att bli en del av Karolinska institutet och var alltså då professor. Men nu inträffade också det andra riktigt stora livstraumat. Och det var så att Otto Warburg, som var en ensam varg, han förestod det här stora institutet och där fanns det forskarbostäder. Där var Hugo välkommen att bo, för han var ju forskare och han fick också ta med sin fru. Men några barn fick det inte vara på institutet. Så att de var tvungna att hitta en annan lösning för Eva Kristina som nu var deras förstfödda barn och som de hade med sig från Sverige. Och då gjorde man så att Eva Kristina fick sova på nätterna hos en judisk familj, Victorius. Och det fiffiga med dem var att de också hade en fantastisk cellist i pappa Victorius. Så att Margit, Hugo och pappa Victorius, de satt och spelade trio på kvällarna och hade väldigt trevligt. Och det där arrangemanget tycktes fungera bra för att Margit kunde vara mycket mer med Kristina på dagarna. Men när de kom hem till Stockholm och Uppsala, då blev plötsligt Eva Kristina svag och dålig. De förstod inte vad det var för fel med henne. Men plötsligt så dog hon i Hugos armar. Utan att de alls var förberedda på detta. Och dödsorsaken var galopperande tuberkulos. Som hade angripit många organ i den lilla kroppen. Och det visade sig alltså att familjen Victorius hade tuberkulos fastän de inte visste det själva. Och det måste man ju säga att det var ju ett väldigt högt pris att betala för detta arrangemang. Jag har alltid föreställt mig att pappa måste ha tänkt på
polismästaren som sjöng Erlkönig med sina livliga gester när han var med om det här. Och det här familjetraumat, det levde sedan på sätt och vis väldigt tyst i familjen. Det var ju så att de fick fler barn, de fick tre pojkar. Först Claes som var född 1935 och sen Henning 1939 och så jag själv. Och alla spelade vi sen så småningom instrument, cello respektive piano och fiol. Men de där flickorna fick de inte. De försökte väl med att låta bli att klippa håret på mig. Jag hade väldigt mycket lockar när jag var liten. Men så småningom blev mamma, tyckte hon, tvungen att klippa av lockarna. Och då berättade jag, liten som jag var för alla, att förut var jag flicka, men nu är jag pojke. Och jag kan tänka mig att det här stora traumat, att de förlorade denna flicka, det var någonting som gick igen i det här. De pratade inte mycket om det, men det fanns där. Och långt senare så blev det så att jag själv började ta sånglektioner och jag sjöng det här Erlkönig vid våra storfamiljsammankomster. Och då satt ju mamma Margit vid pianot och Hugo lyssnade och där fanns ett antal barnbarn också. Fyra av de barnbarnen är förmodligen här ikväll. Och det finns också ett barnbarnsbarn här. Men jag ska göra ett försök nu tillsammans med Eva Lutander att sjunga Erlkönig. Ni kommer genast att se att pianolocket läggs på. För att jag kan inte sjunga lika starkt som Bo. Men, och då förstår ni lite av förutsättningarna. Thank you.
då hade ju alltså den här vetenskapliga karriären startat på allvar, och det dröjde visserligen ända till 1955 innan han fick Nobelpris, men hans institut, det här Nobelinstitutet, var en väldigt livlig laboratorieverksamhet, och där fanns massor med gästforskare från USA, Japan, Egypten, England, Belgien, Ryssland, Ungern, Tyskland med mera. Det mesta handlade om grundforskning. Hur fungerar molekylerna tillsammans? Vad är det som gör att syret transporteras till cellerna? Men han blev också naturligtvis utsatt för väldigt mycket inbjudningar till forskning på andra områden. Och bland annat så fanns det en forskare som hette Hans David som sysslade med tuberkulos. Och de höll länge på med ett ämne som heter pyolipinsyra. Och det här var ett ämne som kunde döda tuberkelbakterier. Men det blev aldrig någon succé. Det kom aldrig att användas som läkemedel. Och jag tror att många med mig kanske tycker att han höll på med det där lite väl länge. Och säkert var det väl så att hans upplevelse med den förlorade dottern gjorde att han dröjde sig kvar i den där forskningen. Det var en period när man höll på mycket med antituberkulosmedel. Bland annat kom streptomycinet under den här perioden. Men streptomycinet visade sig också ha en del förskräckliga biverkningar och så. Så att det var inte så konstigt i och för sig, men det låg ändå vid sidan av hans andra verksamheter. Nu var också Hugo väldigt aktiv i det Masärska kvartettsällskapet, som är det här sällskapet som har hållit på sedan 1849 varje måndag med kammarmusikprogram, huvudsakligen för amatörer. Där har man sedan 1923 en liggare, så allt som har spelats varje måndag från 1923 finns bokfört. Och Hugo Theorell förekom i över 600 nummer åren 1923 till 1973. Det blir alltså 12 nummer per år under 50 år. Det betyder att han var extremt aktiv, och vi förstod aldrig att han kunde spela så avancerade saker som han gjorde, för vi hörde ju aldrig att han övade. Men det gjorde han naturligtvis när han var borta och vi inte fick höra så mycket. Det som de spelade då, det var ju naturligtvis de stora mästarna Haydn, Schubert, Dvorak, Schubert och Schumann. Men de var inte rädda för lite modernare saker heller, som Debussy till exempel. Och Berwald förekom ju mycket, det är inte så konstigt eftersom han fanns in på knuten där. Förutom att han var så aktiv i Masärska kvartettsällskapet så satt han också med i konservföreningens styrelse under åren 1946 till 1973. Väldigt många år, alltså i 27 år faktiskt. Och av den tiden var han också ordförande i konserthuset 1951 till 1973. Han var också med i Musikaliska akademin som ledamot. Så att det är klart att han var väldigt aktiv på det musikplanet också. Genom musiken så fick han också kontakter med likasinnade forskare. Och det här är ett jättebra exempel. Det här är Ernst Boris Chain som fick Nobelpriset 1945 tillsammans med Fleming och Cory för penicillinet.
Chang var biokemisten i penicillingänget, så att säga. Och Hugo och Ernst Chang, de hade mycket samarbete med varandra som biokemister och gjorde labbexperiment tillsammans och så vidare. Men de spelade också tillsammans i Masärska kvartettsällskapets rullor kan man läsa att Chain och Hugo tillsammans förekommer 7 gånger. Så att det förekom då och då. En intressant sak som hände var också att han fick även indirekt kontakt med Einstein på ett ganska kul och annorlunda sätt. Einstein var ju en hängiven fiolspelare och var mycket angelägen om att barnen skulle spela kammarmusik. Och vid ett tillfälle så när Hugo var ute och reste och gjorde sina vetenskapsresor så hade han oftast Margit med sig. Och det betyder att de kunde leta upp kammarmusiker och spela tillsammans. För att på den tiden så när man reste på det viset som vetenskapsman då stannade man kanske 3 veckor eller 2 månader. Och barnen där hemma de fick hålla till godo med någon snäll gammelmoster eller så. Men Margit var alltså med och i Los Angeles så blev de kontaktade av solocellisten i Los Angeles Symphony som heter Willy van den Burg. Och de satt flera timmar och spelade trio, de här 3 människorna. Och efteråt fick Hugo ett brev där det står så här. You are not the first Nobel Prize winner I've played with. Earlier I played with Einstein, but you played much better than he was. Both his intonation and his rhythm are as well good as his pitch. Ja, jag tänkte lägga till lite grann som är relaterat till nyare forskning kring det här samspelet mellan arv och miljö å ena sidan och hjärnans utveckling och emotionernas utveckling som ju Eva var inne på inledningsvis. Det har vuxit fram under senare åren en forskning som går ut på att man följer barn och ser vad händer om de får musikträning jämfört med om de inte får det. Och det här är en av de första studier som gjordes i världen. Ni ser, det var inte så jättelänge sedan ändå. Men man tog 2 grupper av 6-åringar. Det var sammanlagt 30 och så slumpvalde man dem till 1 av 2 grupper. Och i den ena gruppen så fick de intensiv pianoträning och i den andra gruppen inte. Och ni ser att de var 6 år när man började. Och sen... Ni har inte hört mig på en lång stund. Okej. Okay. Ja, det var alltså att jag tittar i alla fall. Ja, ni ser att jag har de här bilderna framför mig egentligen. Men jag har mina närglasögon på mig så jag ser ju inte det. Utan jag måste titta på riktigt stor text för att själv se. Men då när man följde de här 6-åringarna i 2 år då visade det sig att faktiskt så blev det olikheter i hur hjärnan utvecklas. Och det här är en bild som är lite för komplicerad att förklara. Men den, i princip så handlar det om att de här barnen som fick musikalisk träning, pianolektioner, deras hjärna utvecklades på ett mer avancerat sätt än de jämförbara. Som inte fick pianoträning. Vi kan ta nästa bild.
Det här har man diskuterat väldigt mycket då. Först så sa man att ja, men om vi tar elever på Adolf Fredrik och ser att de skiljer sig i något avseende från andra elever i samma ålder i Stockholm, då kan man inte dra så mycket slutsatser om det, eftersom de här eleverna vid Adolf Fredrik, de är ju utvalda och annorlunda från början, så att säga. Men det här är forskning som Fredrik Ullén, som också är med i Musikhögskolans styrelse, och förutom att han är en extremt duktig pianist så är han också professor i neurobiologi, och jag har samarbetat en hel del med honom. De har gjort en väldigt märklig studie som går ut på att man tar alla tvillingar i Sverige, alla enäggstvillingar, och så tar man reda på om det finns några tvillingpar som skiljer sig på det sättet att den ena tvillingen har spelat mycket piano i hela livet och den andra inte. Och den här undersökningen gjordes alltså då på sådana så kallat pianodiskordanta enäggstvillingar. Och då visade det sig att hjärnorna faktiskt är olika, trots att de här har exakt samma arv. De kan alltså inte skilja sig åt rent ärftligt. Och då ser man att det är framförallt sånt som har med fingermotorik att göra i vänstra hjärnhalvan. Det har ju att göra med att pianisten använder de mest avancerade sakerna med höger hand. Gör vi motsvarande på fiolister så finns det visat att det istället är motsvarande fynd på höger sida. För att där är det ju vänster hand som ni såg Siri använde väldigt mycket när hon spelade Pugnani Chrysler. Så att så avancerat specificerat är det där. Men det är alltså inte bara de celler som styr fingrarnas motorik, utan det är också celler som har att göra med sambandet mellan hörselimpulser och emotioner, och det handlar också om sambandet mellan höger och vänster hjärnhalva, det som kallas för hjärnbalken eller corpus callosum på medicinarspråk. Ni ser att vi har lillhjärnan på höger sida i bilden, och den gynnas också av musikträning, instrumentalträning. Och framåt, den sitter ju bakåt i huvudet, och framåt så ser ni att den här corpus callosum tittar fram en bit mot pannan, och den del som ligger längst fram, den är tjockare hos de här tvillingarna som har spelat piano mycket i livet jämfört med de andra. Och då råkar det också vara så att den här förbindelsen mellan höger och vänster hjärnhalva, den är viktig inte bara för samordningen mellan höger och vänster hand till exempel, utan den är också av avgörande betydelse för hur bra vi är på känslor. Så vi kan ta nästa bild. Vi kan titta lite grann på vad vår forskning på Karolinska institutet har visat om faktorer som betyder något för att man ska fortsätta att spela. Om man börjar spela extra när man är barn, vad är sannolikheten för att man kommer att fortsätta som vuxen? Det var frågeställningen i den här undersökningen. Och då ser ni att dels så finns det en så kallad kohorteffekt där. Det vill säga att senare man startar, desto mindre är sannolikhet att man kommer att fortsätta som vuxen. Det var också så att män, det vill säga pojkar, som börjar
som barn att spela, det är mycket mer sannolikt att de kommer att fortsätta än att flickor fortsätter. Men å andra sidan är det så att det är ju väldigt få, relativt sett, pojkar som utsätter sig för att börja spela ett instrument när de är barn. Så att därför blir det i alla fall fler damer i slutändan. Men pojkar som börjar spela, det är något speciellt med dem. De verkar att ha en stark motivationsfaktor och därför så är det också sannolikt att de kommer att fortsätta som vuxna. Andra saker som har betydelse är naturligtvis miljön. Ni ser att om det finns mycket musik där hemma och andra kulturella impulser, då är sannolikheten större. Men ni ser också att det fanns en negativ faktor, och det var om det fanns väldigt mycket avancerade inspelningar hemma. Det är som om man kan lyssna på Jascha Heifetz och Yehudi Menuhin och Isaac Stern på fantastiska inspelningar, då kanske man blir lite avskrämd. Man kanske tror att det är ingen mening med att spela, för jag kan i alla fall inte bli lika bra som dem. Det där utsattes ju inte Hugo för så värst mycket, utan han hade sina musikaliska föräldrar och det fanns de där musiksoaréerna och så vidare. Så att för honom var det väldigt enkelt och tydligt. Men ni ser också att det är betydelsefullt att man har lektioner till och med mer än en gång i veckan. Det är ett litet budskap till kommunala kulturskolan kanske. Och det ska också finnas en oreserverat positiv attityd i omgivningen. Kan man ju tänka sig att Armida och även Ture var väldigt positiva till att den lille Hugo spelade och ansträngde sig. Vi fortsätter. Det här sambandet mellan att vara bra på känslor, att kunna skilja på olika slags känslor, att kunna sätta ord på dem och att förmedla dem till omgivningen, det har ett samband med hur mycket man har sjungit eller spelat instrument i livet. Det här är för krångligt att förklara detaljerna i det här, men det visar forskningen väldigt tydligt. Och ni ser att det är två linjer, och den övre linjen säger att om man dessutom har spelat mycket instrument tillsammans med andra, alltså ensemble, då ökar också förmågan att hantera känslor och vara bra på det i relation till andra, vilket ju är väldigt viktigt i vår sociala värld. Och jag tror att det var något som också var viktigt för Hugo, för att han förestod alltså ett stort institut. Det var mycket folk som skulle trivas, och många av hans medarbetare har vittnat om att han fungerade väldigt bra socialt på det sättet. Och där använde han sig också av musiken. Två gånger om året så hade man samling för all personal, alltså även städare, djurskötare och sekreterare. Alla fick vara med. Och det ena var Lucia-festerna och det andra var midsommarfest ute på Juströ, då alla de här människorna fick lära sig sjunga små grodorna och andra värdefulla ringlekar och så vidare. Och då spelade alltid Hugo fiol till detta. Så att han använde mycket medvetet fiolen även i det sociala syftet. Ska se här. Ja, det är också så att andra konstnärliga verksamheter på motsvarande sätt kan
har samband med emotionell förmåga. Och det som framgår i våra undersökningar är att skrivandet kan också vara väldigt viktigt. Det här är ju statistiska samband, och som vi alla vet så är det ju inte självklart att den som är väldigt bra på att skriva nödvändigtvis är väldigt social heller, så att säga. Så att statistiken säger ju bara hur det är på gruppnivå. Vi ska nu avsluta med att lyssna på kammarmusik. Och då ska vi höra en stråkkvartett som Hugo själv spelade många gånger. Och den anknyter till temat med den förlorade dottern. Det handlar alltså om Der Tod und das Mädchen. Man ska ha klart för sig att döden är naturligtvis något skrämmande, men i medeltida traditioner och sagor så finns också parallellt med detta skrämmande även ett tröstande perspektiv på döden. Så att i den romans med titeln Der Tod und das Mädchen som Schubert också skrev, så framställs döden som trösterik. Det är en befriare från plågor och lidande. Vi ska ha klart för oss till sist också att de effekter som musiken hade på Hugos liv, de handlade om många saker. För det första så gjorde ju polioskadan säkert att han ägnade sig mycket mer åt musiken än han annars skulle ha gjort. Föräldrarna var väldigt viktiga, som vi förstått. Genetiska faktorer spelar säkert roll också. Det har vi också funnit i tvillingstudierna, naturligtvis. Man kan säga att tvillingstudierna visar att musikaliteten objektivt kan delas in i tre komponenter. Förmågan att känna igen melodier, rytmkänsla och gehör. Och av de tre så är det utan tvekan så att melodikänsla är det mest ärftliga. Och därnäst kommer rytmkänslan, och gehöret är det som är lite mindre ärftligt. Som alltså, det finns mer utrymme för att kunna träna upp det, så att säga. Och vi ska ha klart för oss också att musikträning ger effekter inte bara på känslolivet och på finmotoriken, utan det kan också påverka funktioner som vi inte automatiskt kopplar ihop med de sakerna. Och här ser vi ett exempel. Hugo var också bra på att segla. Han var nämligen en baddare på att veta precis när man skulle sträcka segel och få in en stor segelbåt så att den precis stannade när man var framme vid bryggan. Och styrde också rätt. Han hade en otroligt fin motorik. Han skröt själv med att han hade väldigt bra känsla i labbet för när man skulle hälla upp väldigt små mängder och så vidare. Så att, och jag tror själv att finmotoriken också tränades av hans instrumentträning, så att säga. Men nu ska vi alltså till sist lyssna på första satsen ur Der Tod und das Mädchen.
kära publik. Innan jag delar ut blommorna till våra fantastiska medverkande, till Töres och till våra fina musiker, så vill jag bara uttrycka mig otroliga stolthet. Jag heter Helena Westman och jag är rektor här på Kungliga Musikhögskolan. Och tänk att vi kan ha en sån här afton hos oss. Med lärare, studenter och med din fantastiska berättelse. Tack så mycket. Jag ska presentera musikerna som spelade här sist. Där kände vi igen Siri Sperling på violin. Sen var det Erik Arnberg som spelade violin. Också Johanna Karlsson på viola och Samuel Lazar Eriksson. Så ni nämnde namn. Bara komplettera lite grann det som jag sa under föreläsningen, för att det blev lite bråttom med bilderna där på slutet. Men det finns en bild på slutet som handlar om en intervju som gjordes med Hugo Theorell just när han hade fått Nobelpris. Och då kände intervjuaren till att han höll på mycket med musik och spelade fiol väldigt ofta. Och då var frågan så här. Ja, men blir det inte en konkurrens då mellan musiken och vetenskapen? Är det inte så att musiken tar för mycket tid? Ja, då svarar han på sitt östgötska vis. Ja, men om det går dåligt i vetenskapen, då spelar man lite musik och så går det genast bättre sen med forskningen. Och det där är ju ett tema som är väldigt viktigt när vi diskuterar musik och hälsa. Vi har till och med lite forskning kring sånt här på Musikhögskolan, där vi försöker förstå hur det fungerar, det här med musiken som distraktion från vardagsproblemen. Och det är ingen tvekan om att naturligtvis musiken har den effekten bland annat, och det kan vara lite olika starkt beroende på om det är levande musik eller om det är inspelad musik och så. En annan sak som jag också ville säga är ju det att det livsöde som Hugo Theorell hade, det handlar ju ganska mycket om att musiken adderar flow-upplevelser, och flow-upplevelser har visat sig i tvillingforskningen på Karolinska institutet. Den grupp som leds av Fredrik Ullén, som jag nämnt tidigare. I den gruppen har man tittat på det här med flow i ett livsperspektiv. Redan med folk som upplever flow ofta och som tycker att de kan beskriva många flow-upplevelser som är ackumulerade över livet, och en benägenhet att uppleva flow också. Det visar sig att de mår psykiskt bättre än andra. Och det här är inte ett samband som styrs av arv eller så, utan det finns en betydande omgivningsdel av det sambandet. Och det tycker jag är någonting som är väldigt viktigt i forskningen kring musik och hälsa, att det kanske är det vi egentligen framför allt ska titta på. Hur är det med flow-upplevelser? Och de är väldigt viktiga i musiken, och får man uppleva mycket flow, då mår man bättre helt enkelt.
Annars är det inte lika lätt att se raka, enkla samband mellan musik och hälsa. Ja, ytterligare en sak vill jag ta upp. Och det är ju att det finns hela tiden ett samspel mellan de som gör musiken och de som lyssnar. Det där är någonting som vi försöker starta vetenskapliga projekt kring. Vi försöker beskriva vad som händer med de som gör musiken, hur de upplever sitt eget musicerande och framförallt samspelet med de andra som man spelar med. Och då tittar vi på det också med EKG och tittar på hur fysiologin påverkas hos de här. Och så vill vi också relatera det till vad som händer i publiken. Det här är ju väldigt spännande forskning som vi försöker utveckla här på Musikhögskolan. Och det finns en rad olika ansatser som handlar om det här väldigt spännande samarbetet mellan musiken och hälsan. Och jag tycker ju att Hugo Theorens livsöde illustrerar det här på ett väldigt bra sätt.